kan det fortfarande bli. Ja, det här blir nog dagens sista sändning. Sändning, inspelning. Och dag. Oklart vilken dag det är. Oklart vad klockan är. Men det röra sig antagligen är mot morgonhållet. Jag har nu fiskat det här sätans jävla avardsgård kring en, fan vet vad det heter. 75 gånger. Upp och ner, in och ut. Högt och lågt. Snabbt och långsamt. Rakt och krokigt. Ja, man har inte på sig jävla många fler variationer faktiskt. Och resultatet? Ja, jag gick in sten en gång. Så att jag fick någonting som rörde sig i spöet. Men ja, förutom det så vet jag fan. Det har nog inte varit skit, ska jag säga. Fan hatar jag verkligen laxfisk. Någon så förbannat. Det känns totalt stendet. Allt sällskap av på normen här. Vi kan kalla dem för Drillo 1 och Drillo 2. Och Drillo 1 var rutinerad och fiskade 30 år. Drillo 2, han var en halvordförande i SJFF. Och bägge två vana fiskare. Och de tyckte att allting var bra. Vattnet var bra. Färgen var bra. Farten var bra. Platsen var bra. Inte fan fick de någonting heller inte. Ändå är normen totalt jävla stendum i huvud. Eller så är jag stendum i huvud. Det är väl i och för sig redan fastslaget. Men det blir ju inte bättre som det verkar. Jag tror jag är seriöst, jag ska skita det här. Hem och lägga mig istället. Sliter det som fan på kropp och själ här. Det här är ansiktet av en, jag ska inte säga laxfiskare, men en person som försöker fiska lax. Och som är en aning uppgiven. Fast å andra sidan, jag vet inte varför. Laxfiske är ju svårt, spöket, krångligt. Och jag fiskar i 2 dagar. Jag har inte fått någonting. Jag har gått bet en hel vecka. Vilket är ganska normalt. Då hade man kunnat vara lite putt, men man ska kanske inte gnälla allt för jävla mycket. Ingen att surra med, så nu surrar man med sig själv. Illa varslande. Ska man gå en repa till ändå? Om jag var uppe i vattnet, så nu har man fått tillbaka sug lite grann. Det är kanske i... Nu de kommer. Jag glömde säga det att... Då var det nära. Vad jävligt nära. Jag tror att jag kanske... eventuellt hörde ett plums. Nu är det inte säkert att plumsen innebar att det var en lax, men om, jag säger inte att det var, utan jag säger, om jag nu hörde ett plums, så kan det ha varit en lax någonstans inom hörselhåll. Så att det är ju en total framgång. Och så på campingen hörde jag talas om folk som också hade varit nära lax. Kanske till och med sett dem. Men det var inte folket som jag snackade med. Utan det var ju kompis kompis. Och så är tysk, dansk, grek, norsken, eller vad det är för någonting. Pratar all världens språk. Bor i 4 veckor.
Nej, han tog två igår, han, sa han. Det är inte säkert att det var så, men det är heller inte omöjligt. For will I do to your Spanish ladies? For will I do you ladies of Spain? So we receive orders for sail back to Boston. Maybe I'll never see you again. Ska haft någon whisky. Tillbaka i stugan på söndag natt. Och ja, sitter och har faktiskt druckit en whisky. Sådär, en rackare. Men det är inte samma sak när man är själv. För jävligt tråkigt. Så att jag suttit, som enda underhållning så har jag suttit och tittat på det jag spelade in tidigare. Inte mycket underhållning, det är inte. Så jag ska väl borsta tänderna, gå och lägga mig. Försöka ta mig upp i morgonbitte. Eller ja, har ingen panik. Jag ska väl sikta på någon eftermiddagskvällsfiske. Ska nog ta det ganska lugnt ändå. Jag vet inte vad man ska göra. Vad man ska hitta på för någonting. Jag har suttit och försökt att analysera nu. Och kommer fram till att jag kan inte analysera. Jag har inte en jävla susning om jag pysslar med. Jag skulle lika gärna kunna kasta ut gardinstång. Kanske. Som är grön. Grön gardinstång vore kanske inte så jävla dum med det. Jag ska prova det imorgon. Nej, men seriöst så... Jag vet inte vad... Man fiskar efter en fisk som inte ät. Som inte bit. Det är kallt i vattnet och det finns alla möjliga jävla ursäkter, men... Den här resan faktiskt fått mig att fundera lite grann över... Är laxfiskgrejen? Är det då shit? Jag tror fan inte det. Det säger man ju tills man har fått... Tills man nyper på. För det är ju otroligt. Men däremot så fan vet om inte öringsfisken då är kanske snäppet vassare. Där fiskar man väl efter en fisk som äter. Det finns någon logik i det hela. Finns det fisk i älven och du kan leta reda på den, så ja, då finns det en stor chans att den nyper på. Om du presenterar flugorna rätt och så vidare. Men med lax så är det en helt annan sak. Där kan du göra allt det där. Du kan göra allting perfekt. Allting kan kännas helt rätt. Alla yttre förutsättningar kan vara bra. Men då tillkommer det faktum att laxen, nej, han äter ju inte. Han vägrar ju inte. Så ja, jag vet inte. Men å andra sidan så är det ju, när jag suger till så är det ju oslagbart. Ja, nu är man väl deprimerad efter till 2 dagars boom. Så att jag ska väl ta och gå och borsta tänderna. Tvätta av, men man luktar ju inte smultron. Det luktar man inte. Det finns många saker man inte luktar. Man luktar inte hägg och syren. Man luktar mer som om någon har använt den som en toalettborste. Säg om man säger vill, men laxfiske, det är fan inte fräscht. Det är inte. Det är ravioli mage. Det är en lukt som påminner ganska starkt om avloppsverk. Mer jävla ravioli. Och i och för sig, en och annan whiskypilsner också. Men inte på den här resan. För utan sällskap känns det rätt värdelöst. Kommer fram till att laxfiske är nog bara möjligt att hålla på under en längre period om man har sällskap. Annars är det inte samma sak. Fara så här själv. Jag trodde jag skulle kunna bara pilla runt och njuta och få det skönt och vara för mig själv. Samla tankar och alla de jävla klyschorna. Nipp.
är en people person, trots att jag inte pratar med dem när jag är i sällskap med dem, eller bara pratar laxfiske, vilket är rätt sjukt. Men vill definitivt ha sällskap. Så att, men slutgrällt, imorgon nya tag, då vänder. Eller inte. Men nu ska jag ta och gå och knoppa. Så hörs imorgon.